Finns det någonting som du verkligen ångrar av det, av allt du har gjort? Jag gjorde det här väldigt länge. Jag försökte så här sopat under mattan min bakgrund nästan. Mm. Men idag inser jag ju att det är en del av mitt liv. Jag hade inte suttit här i din bil om jag inte hade gjort allt det där. Och det är ju ett jävla life goal. Men dagens runk. Ja. Inte ens den ångrar vi. Nej. För... Eller vi, du. Får du med? Nej, jag kanske. På länk. Nej, faktiskt inte. Och jag har tänkt på det här väldigt mycket. Ja. Det krävs en viss kreativitet. Jag tror att jag gjorde över 400-500 olika dagens runk. Det är så sjukt, Jocke. Och det kunde ju bestå från allt att jag stod på alla fyra på händerna, liksom doppat huvudet i toalettstolen upp och ner, ja, till att klä in mig i fjädrar med kära. Ja, okay. Alltså det kräver ju en viss liksom kreativitet. Finns det någon runk som du verkligen så här, ja men den där kan jag tänka mig göra igen? Nej, men den som slår igenom, alltså den som varit mest känd, var ju ugglerunken, vilket är ganska sjukt. Och då ska man alltså sitta på sin så här fönsterbräde, iklädd då i fjädrar och hoa ut mot gatan. Samtidigt som man... Ja. Men och då kan man ju åka dit för lotteri. Ja, jag vet. Men det, alltså internet var inte så på den tiden. Alltså jag var ju onanerad nere i min tvättstuga i ett hyreshus. Och det var ingen som kontaktade min hyresvärd. Det var ingen som sa någonting. Nej. Du, vad är det första du kommer göra när du får körkort? Det blir väl en dagens runk och åka ut någonstans. Lamborunken. Ja, Lamborunken, den har du aldrig gjort. Nej. Men då måste du se till att du står still när du gör det. Inte när du kör, Jocke. Kan du imitera någon hund? Ja, jag är faktiskt ganska bra på att imitera hundar. Jag var med i... Vi hade en tävling på en livestream en gång. Den vann jag faktiskt. I och för sig var det bara 3 deltagarna, men det är ju en bedrift i sig. Kan jag höra någon hund då? Nej, lite. Den skojar man inte bort. Nej, det gör man inte. Jag kan den också. Vad är det? Vänta, jag gör inte någonting med händerna. Det gör den här jobbiga hunden. Ja, riktigt jobbiga hunden. Jag skäms, Jonna, för dig. Jag ställde mig faktiskt och varvade lambon när det gick förbi ett par tjejer. Och jag kan erkänna att jag gjorde lite medvetet för att jag ville ha en reaktion. Nej, inte lite. Fullt medvetet. Fullt medvetet varvade du lambon, Jocke. Och jag ser på henne att hon bara, fy fan, alltså så pinsam du är. Och de här tjejerna kanske var i 20-19 års åldern någonstans. Men det kändes ändå lite bra då? Det kändes jättebra. Vi har haft trekant med en extremt nära vän, en manlig då. Jaha. Har vi? Ja. Ja, det är många som har undrat vem det var. Ja, jag kan säga för första gången nu. Ja. Förlåt Jonna, förlåt Vlad, men det är du Vlad. Det är Vlad! Det är Vlad. Och han har suttit i den här bilen. Har han det? Men han sa inte vem det var. Sa han det inte? Nej, det gjorde han inte. Nej, men det jag tycker inte det är så jävla farligt liksom. Nej. Det var på Halloween 2017 tror jag det var. Okay. Vi var lite fulla. Det är ingenting jag mår dåligt för idag. Det är ingenting Jonna mår dåligt för. Jag vet inte om Vlad mår dåligt. Jag tror inte det. Nej. Jag och Jonna och jag har ju en sexfilm. Jaha. Som läckte ut. Just det. Vad kan det ha varit, 2013. Mm. Och alltså när jag tittar på det här, jag bara, hur fan kunde Jonna ha sex med mig? Alltså jag såg ju som en svullen gris, ärligt talat. Och du vet, jag stod och kollade in i kameran för att det så här var cool. Och alltså det var så jävla låg nivå alltså. Men skulle du kunna tänka att spela in en ny porrfilm, idag? Nej, på grund av Luna Bell, av respekt emot henne. Just för det. Att jag vet att hon skulle bli utsatt för det. Apropå Luna Bell, vilken egenskap hoppas du inte att hon får efter dig? Ja, men det är det förbannade bölandet och... Ja, men bölar gör ju barn hur du än vrider. Jo, men alltså att jag överdramatiserar. Jag anser ju att det är ju en sida som jag verkligen inte tycker är attraktiv hos mig själv. Alltså när jag kan se gamla klipp på mig så tänker jag så, alltså, gubben, snälla alltså. Men jag vet ju att när jag är i det där momentet, då har det slukat upp hela min värld liksom. Ja, just det. Och jag, nej. Du är en liten drama queen helt enkelt. Ja, det är ju det. Precis, exakt det ordet. Och det gillar jag. Jag hoppas inte hon blir det alltså. Och Jonna kan ju också säga det. Alltså, fy fan vad drama queen du är ibland alltså. Det sjukaste var när Jonna kommer upp för trappen. Vi bodde i vår gamla lägenhet. Ja.
Där står jag med Mormons bok heter de, och det är alltså en sekt från USA. Mm-hmm. Ber och håller i en bibel liksom och står och skriker halleluja och grejer. Hon bara, vad i helvete är det som händer? Då har jag gett ut mitt nummer, jag har gått med i sekten liksom bara för liksom, jag tyckte situationen blev så jobbig, de slutade inte tjata. Så de började hålla på att ringa till mig, de kom och lämnade liksom sådana här armband och grejer. Ja, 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 ja. Så jag höll på i ett halvår liksom och de skulle ha bort mig till kyrkan där och Jonas sa, du får inte gå dit, fattar du? Och jag bara, hur kom du ur den där sekten då? Ja, jag fick byta nummer sen. Om du skulle få träffa Zlatan en dag och hänga med honom, vad skulle du göra då? Alltså jag tror inte att han är så... Han är lite för narcissistisk för mig tror jag. Mm. Jag tror att han är skön bara att titta på lite så här korta intervjuer. Alltså med glimten i ögat narcissism. Jag är orolig för att han är verkligen så här narcissistisk i verkligheten. Liksom så här, att han på riktigt... Många ser ju det skämsamt när han kallar sig själv Gud och allt det där. Jag tror tyvärr att det är lite på riktigt. Och det skulle du inte orka med? Nej, jag har svårt för det där. Alltså, jag gillar bara människor som är. Mm. Så det skulle bli en krock mellan dig och Zlatan? Ja, jag tror faktiskt det. Alltså. För piercade du kuken? Jag var ihop med en tjej som jag trodde skulle göra slut med mig. Eller jag hade på känn. Hon hade gått och pratat om det där med piercing. Ja. Och alltså, jag är ju världens räddaste person. Så det ligger absolut inte i min natur att göra en sån. Nej. Så jag gjorde det för hennes skull liksom, och det är det värsta jag någonsin har gjort alltså. Ja, jag förstår det. Jag fick gå i sån här sidenpyjamasbyxor i gymnasiet alltså i nästan ett halvår. Samtidigt som du hade piercingen menar du? Ja, utan kalsonger, för att alltså, kalsongerna gjorde så jävla ont. Körde du ett rör eller hade du en ring eller vad hade du? Jag har fortfarande kvar den, en stav igen. Ja, men den sitter vi inte i nu? Jo. Sitter den i kuken nu? Ja. Sant? Ja, jag har sagt till mig själv alltså, jag tar aldrig ur den där. Och Jonna har sagt bara, nu får du fan ge det. Alltså, du är ju ingen jävla porrstjärna, ta ur den där. Jag bara, Jonna, du vet inte hur ont det där gjorde. Jag kan inte ta ur den. Men hur går strålen liksom? Alltså... Går jag upp på morgon, det har hänt några gånger liksom. Det har varit som en sån här collegefilm. Går upp och ställer mig och så, oh jävlar. Och sen har jag inte ens träffat toalettstolen, stuckit så här. Jonna hade en tomteluva på sig. Ja. Och då går jag fram med snoppen liksom och lägger den vid munnen och så frågar jag tomtemor 20 på något. Så det har ju blivit så här ett citat. Det är så sjukt att jag garvar åt det här. Ja, men det är sjukt. Ja, det är sjukt. Det är jättesjukt i tomtemor 20. Det har blivit verkligen så här ett citat. Snodde du senast något? Uff, det var nog länge sedan. Vi har haft god ekonomi liksom, så jag har inte behövt det. Men jag var en jävla shoplifter när jag var yngre. Alltså. Är det så? Vad snodde du då? Allt. Det fanns nog inget. Jag har till och med varit så iskall att jag gått in på IKEA, fyllt två kundvagnar. Och sen gått och snott de här blåa påsarna längst fram vid kassan och packat ner i. Då ser det ut som att det betalar varor. Ja, ja. Och till och med så iskall en gång att vakten gick i fatt. Så jag stod på parkeringen. Och hennes föräldrar var ju med när jag gjorde det. Och de trodde ju att jag hade köpt det där. Ja, ja. Och vakten kommer fram. Och jag visste att jag hade åkt dit här. Jag hade aldrig fått träffa henne. Liksom. Hon var ju yngre än mig. Så. Men han, det var ju de här blå påsarna som räddade mig. Och bara, oj förlåt. Jag såg inte att det var blå påsar. Jag trodde bara att det hade gått ut med. Från gula påsarna handlar du i. Just och det. Byter över till de blå. Blå ja. Så jag kom undan med det där. Hur mycket puls hade du då? Alltså då höll jag på att simma. Jag kommer ihåg att det stod med en korv. Jag försökte så hålla den så här. Eller. Men jag tror att alltså 25-30 000 låg i de där vagnarna. Vet du. Jag har plockat åt med dyra bestickställ och grejer. Och just på IKEA. Ja. Som är till för kanske den personen som inte har så mycket ekonomi. Ja, åker du dit och bara robbar dem? Ja, nu kan jag erkänna för nu så många år sedan. Ja. Så nu kan jag inte åka dit. Nu är du preskriberad. Ja, nu är du preskriberad. Ja, okay. Ja, men jag slår så mycket grejer alltså. Ja, jag fattar. Ångrar du det? Nej. Du pratar östgötska. Mm. Vad tycker du om den dialekten? Ja, men den är rolig att härma. Man kan ju prata värre kan man ju. Ja. Många hantverkare i Norrköping har ju den här dialekten liksom. Nej fan, nu har det blivit fel här ute alltså. Nu behöver jag en tretumsnyckel här. De har ju så här extrem dialekt. Ja. Jag tycker det är kul att parodisera östgötska. Det är en dialekt som man låter lite korkad på. Ja. Det får man bjuda på. Det får man bjuda på. Men pratar du östgötska i sängen eller är det engelska? Ja, det är nog östgötska tror jag. Ja. Hur kan det låta då? Baby, fan är det skönt det här eller? Nej, jag vet inte. Det är jätteroligt.
roligt. Men något som faktiskt är ganska kul, när jag träffade Jonna, det här är typ ingen som vet, mm-hmm. så umgicks hon bara med invandrare. Mm. Så Jonna bröt när jag träffade henne fast hon är helt svensk. Det är ju roligt också. Så när vi hade sex andra gången, tror jag det här skäms hon så mycket när jag berättar för folk. Då skriker hon under sex och så bara: "Ey Jocke, du fucking spräcker mig!" Det är faktiskt helt sant. Och jag bara: "Vad säger du? Du är svensk, Jonna." Jag luktar nog inte så gott. Ja, men det luktar helt okej. Okay. Vad var det? Ja, det var lite impyrd rök, kände jag. Impyrd också. Var det inte så farligt alltså? Nej, det var helt okej. Okay. Det var helt okej. Okay.